Vindspöket Blizzard. Världens blåsigaste spöke. Blizzards mål är att få hela jordklotet att snurra fortare. Ju snabbare, desto bättre. Blizzard, eller Inge Storm som han hette som människa, var en framstående meteorolog. Sina semestrar spenderade han där det var som mest spektakulärt väder. Tills en dag då han drogs in i vad vi kommer ihåg som världens största tornado. Inges kropp hittades aldrig. Blizzard skapar stormvarning bara av att uppenbara sig och kan framkalla tornados som kan blåsa upp till 100 meter per sekund. Alldeles nyss fladdrade Eiffeltornet förbi! Han kan flytta stora byggnader, fälla skog och sätta stora föremål i spinn. Man hittar honom ofta vid stora vindkraftverk och på Tivoli. Ta skydd! Blizzard kan orsaka enorm skada om man får växa sig stark av allt som snurrar medsols. Men man vet också att han försvagas av saker som snurrar motsols. Blizzard har slimefärg lila och farlighetsgrad 62.